Med bara en månad kvar som partiledare för Vänsterpartiet så hotar nu Jonas Sjöstedt att fälla regeringen. God morgon Jonas, det är ingen önskvärd situation men den är heller inte oväntad. Nej, vi har ju sett det här komma. Vi har ju varit väldigt tydliga hela vägen att det måste finnas en trygghet för människor som jobbar. Vi ser ju nu framför oss en otroligt allvarlig utveckling där man kan sparka gamla trotjänare som är utslitna. Den som har stått på fabriksgolvet eller jobbat på vårdhemmet i 30 år kan få bara gå därför att man kan inte försvara dem från fackets sida längre. Och vi vill ju inte ha de här tysta, rädda arbetsplatserna i Sverige. Vi vill att det ska finnas en balans mellan arbetsgivare och arbetstagare. Men du säger att vi har varit tydliga hela tiden när ni har sett det komma. Ja, men ni har ju sett de här formuleringarna i avtalet och ni har accepterat regeringen. Nej. Vi har inte accepterat avtalet. Nej, men regeringen som har att följa avtalet. Vi tolererade ju regeringen. Mm. Det var det vi gick till val på, att inte få en borgerlig statsminister. Mm. Men vi sa samtidigt att vi sätter upp några gränser. Och de två gränserna, de här röda linjerna, det är att man kan inte slå sönder tryggheten för alla som jobbar i Sverige. Man kan heller inte införa marknadshyror. Och det där sa vi till Löfven föran förhandlade. Mm. Det sa vi under de här dramatiska dagarna när det gjordes upp. Och vi klargjorde det efteråt. Och regeringen är ju precis lika beroende av oss som av Centerpartiet. Men sen brydde han sig inte så mycket om det, för att i avtalsformuleringar är det mycket hårdare formuleringar än vad du säger nu. Här sitter vi ju i en pottsituation, eller regeringen sitter i en pottsituation. Ja, men det finns en väldigt enkel och bra lösning på det här. Tycker du? Ja, det tycker jag. Och det är att Stefan Löfven säger, vi kan inte slå sönder tryggheten för alla löntagare i Sverige. Ja, men vilken risk löper han då? Ja, samtidigt står det i det där avtalet som inte är mitt avtal, att det ska vara balans mellan parterna. Mm. Och i det här utredningsförslaget som man nu pratar om, det är ju 10-0 eller 10-1 till arbetsgivarna. Så man håller ju inte heller en annan del av avtalet. Mm. Men för väljarna så är det som att man bara har köpt sig tid sedan det här presenterades. Och nu är vi där, nu finns det en deadline och den är till och med passerad. Hur länge känner du att du kan vänta på ett besked, ett tydligt besked från Stefan Löfven? Ja, vi har ju ställt tre frågor nu till Stefan Löfven. Det är att man inte kan genomföra det här 10-0, allt som arbetsgivaren vill. Och inget annat förslag som är lika snedvridet. Och att det faktiskt ska finnas saklig grund. Sakliga skäl när man säger upp en medarbetare. Väldigt rimligt tycker vi. Och gör han klart det, att så kommer det vara, ja, då blir vi lite lugnade. Därför då blir det inte det här helt extrema förslaget som förstörde förhandlingarna. Så vi väntar ju nu på besked av Stefan Löfven. Det är Stefan Löfven som avgör det här nu. Mm. Tycker du... Ja, det tycker du såklart. Men det här är ju en av de stora nötterna att knäcka i det här avtalet. Mm. Du måste ju ha sett det här från början. Ja, och jag har ju precis som alla andra hoppats att fackförening och arbetsgivare skulle komma överens. Men nu när de inte gjorde det så är en sak väldigt tydlig. Det som gjorde att det blev omöjligt, det var den här katastrofala utredningen. För arbetsgivarna kunde bara sitta och vänta där och säga att ja, men om inte ni går med på allt vi säger, då kommer lagstiftarna istället. Så vill man att parterna ska komma överens, då måste man dra tillbaka utredningen. Det är det också fackföreningarna säger. Ska vi kunna förhandla? Och är regeringen klok nu? Vill man inte slå sönder den svenska modellen och arbetsrätten, då drar man tillbaka utredningen och säger, ni får gott om tid, lös det här. Men svaret finns ju här. Det kommer ju inte hända. Jo, men om verkligheten ser ut som den gör, att man är på väg att slå sönder den svenska modellen, så man kan säga att januariavtalet bygger på att man låtsas någonting som inte finns. Det vill säga att partierna har majoritet. Mm. Och det visar sig gång på gång på gång att så är det inte. Vad gör man om man har en karta som inte stämmer med verkligheten? Ja, man går på verkligheten. Och vi är beredda att prata både med regeringen och januaripartierna och lösa det här. Och då kommer den här otroligt märkliga situationen. Vi skulle kunna bygga en stabil majoritet som en majoritet i riksdagen. Och de vill inte prata med oss. Jag tycker det är konstigt. Mm. Du, ska du åka till Vietnam nu? Jag kommer åka veckan efter Vänsterpartiets partikongress. Ja, det är ju snart. Det är om en månad. Ja, hur känns det idag? Mm. Ja, jag vill ju vinna det här först. Det skulle vara fint att göra. Ett sista svar. Ja, det skulle jag vilja höra. Nästa ämne, när vi säger hej då till dig, det handlar om lögn och sanning. Mm. Det är en faktakollare då som har kollat Donald Trump exempelvis. Det visar sig att en liten majoritet, alltså 51% av det han säger som har faktabas, är lögn. Vad tror du att du har för procentsats på lögn? Jag vet att jag har sagt fel ibland. Ja. Att jag har använt fakta. Fast säga fel är en annan sak. Och då har folk sagt, du ljög. Men det har ju inte varit medvetet. Ja.
Utan, och för mig är det väldigt viktigt att man ska lita på att en politiker säger det som är riktigt. Och om man kommer på sig själv med att ta fel, vilket alla människor kan göra, då ska man säga att jag är ledsen. Så är noll, noll på dig tycker du? Jag, alltså jag kan inte garantera, jag har säkert sagt något fel någon gång, men då har jag gjort det i god tro. Okej, vi ska släppa Jonas Gunnarsson. Tusen tack Jonas för att du kom till oss. För nu